Vi kände väl att det var inte mycket som stämde i matchen för oss. Kanske var lite långa som lag också. Men det enda vi kan påverka nu, det är det som händer framför oss. Då blickar vi framåt inför söndag mot Norrköping. Så att, nu har det gått några dagar och vi har lämnat den matchen bakom oss, så vi blickar bara framåt. Att ni kom till Öland nu och inte tillbaka till vardagen, har det varit skönt att komma bort lite? Ja, men verkligen. Vi har haft några riktigt bra dagar här på Öland och det är riktigt bra förutsättningar fotbollsmässigt, men också att svetsa samman gruppen. Så att just de här dagarna på Öland kommer ju väldigt lägligt. Hur känns stämningen i gruppen nu? Nej, men jag tycker det känns väldigt bra. Det är såklart besviket efter en förlust, men utöver det så är det väldigt bra stämning och vi pushar varandra och till att göra liksom bättre framöver, för det är ju egentligen den vi kan påverka. Norrköping nu då, jag antar att det finns en väldigt revanschlusta bland er. Ja, precis. Det blir ju en helt annorlunda match från Häcken. Vi kommer spela hemma på gräs inför våra supportrar som kommer hjälpa oss otroligt mycket. Och mot ett Norrköping som också är väldigt annorlunda än Häcken. Så att det blir en helt annorlunda match och vi är otroligt taggade inför att ha vår hemmapremiär. Har du många polare och familj och sådär som kommer på matchen? Ja, det har köpt upp mycket biljetter inför den här matchen, så det är jättekul.